Hej och välkomna till Dero med Proffsapps introduktionsfilm. Det vi kan se framför oss just nu är Proffsappens startsida. Den är till för att ge en snabb och enkel överblick av vad som händer i företaget just nu. Den nästa fliken jag tänkte att visa är projektfliken. Det är här vi kan se samtliga pågående projekt som företaget har igång just nu. När vi klickar på ett projekt kan vi se det mer i detalj. Till vänster listas alla tidrapporter som lagts till i projektet och på höger sida visas allt det material och övriga kostnader som rapporteras in i projektet. Man kan även ladda upp både bilder och dokument i projektet. Ett exempel på dokument som ofta laddas upp är egenkontroller och arbetsmiljöplaner. Det går även att göra ätor för det specifika projektet så att inget arbete glöms bort att faktureras. Under tidrapportfliken kan man skapa och redigera befintliga tidrapporter. I rapportgeneratorn kan man få fram rapporter på samtliga gjorda tidrapporter under en viss tidsperiod. Dessa kan sorteras antingen per person som gjort dem eller på vilket projekt de är utförda. Uppe till höger ligger inställningar. Här kan ni hantera företagets profil där man bland annat fyller i kontaktuppgifter till företaget samt laddar upp sin logotyp. Det är även här under inställningar som man hittar Hantera användare. Under Hantera användare kan man lägga till fler användare. Varje användare har en befogenhetsnivå som styr vad varje användare har tillgång till i systemet. Längst ute till höger hittar du Proffsappens hjälpavsnitt. Du öppnar det genom att klicka på den gröna pricken med ett vitt frågetecken i. Här finns både svar på vanliga frågor och korta instruktionsvideos som visar hur man använder olika delar i systemet. Om du vill se denna film igen kan du även se den här.